Välkommen tillbaka till Azure Online-seminarium. Idag ska vi diskutera med en utvecklarföretag som heter Star Republic om hur de har gjort ett system för Urbit, en av de här stora, heta startupsen som finns i Sverige. Och det ska bli jättespännande både att höra vilka Star Republic är och också vad de har gjort med Urbit. Så välkommen hit, Jimmy. Och vem var det mer som var på tråden? Hej Dag, det är jag och Jimmy då, som har agerat arkitekt för hela microservice-arkitekturen som driver Urbit idag. Sen har vi Mikael Andersson som är vd hos oss och så har vi Josip Mirkovic som är en av utvecklarna som har varit med och tagit fram hela lösningen. Hej! Hej hej! Hej, spännande. Och som sagt, det kan bli lite tafatt här nu, för nu sitter ni runt en, kanske till och med runt en mobiltelefon och pratar. Det stämmer bra. Alltså, ska ni presentera er medan jag väntar på PowerPointen här? Ja, jag heter Mikael Andersson och är vd på Star Republic. Star Republic är en byrå som jobbar med bygger och utvecklar digital, lösningar för digital handel med fokus på e-handel, PIM, men även system, specialbyggda system som detta vi ska prata om idag med ny intressant arkitektur. Star Republic är drygt 10 år, vi startade 2003. Vi är 50 man, vi har en stark fokus på Microsoft-teknik som vi har jobbat med sedan starten. Egentligen utgjutande Microsoft-teknik faktiskt. Så ni får en liten känsla. Förra året var ett otroligt tillväxtår för oss. Vi växte från 30 man till 50 man. Vi startade 25 nya projekt, stora som små, inom både specialbyggda lösningar och även byggda på plattformar som vi gör då. De plattformarna vi jobbar på när vi utvecklar våra lösningar är Episerver med Epicommerce när vi bygger e-handel. Det är vår egenbyggda plattform som heter ITAR och det är ett PIM-system som heter InRiver. Där vi äger den plattformen som heter eStar medan Episerver och InRiver äger sig själva. Då har vi ett starkt samarbete med dem. Vi omsatte 40 miljoner förra året drygt. Och ja, här är jag kan säga om snabbt om Star. Har vi fått fram någon PowerPoint ännu? Nej, tyvärr. Det står att min Outlook uppdaterar så att den är på väg ner. Den är på väg ner. Ja. Många tunga bitar. Ja, det är jättespännande. Jag är så väldigt nyfiken hur den kommer att se ut, den här PowerPointen nu. Så nu hoppas jag att det inte bara är två rader text och så vit bakgrund. Mycket bullet och ren text. Nej då. Det är först en känsla, Star Republic-känsla på de första slidesen och sen så går vi mer åt Urbits färg och form så att säga när vi presenterar. Ska vi gå och diskutera eller kan ni beskriva Urbit då som företag först och vad deras unika tjänst är? Det tycker jag. Absolut. Mm. Då kan vi slida över det så vi får lite. Det handlar om att man ska kunna handla lokalt online säger man och det är egentligen en. Man vill ha en förlängning av butikupplevelsen, men man vill ha bekvämligheten att handla online så att säga. Man vill att det ska gå lika fort som att handla i butik, men du ska kunna handla det online så att säga. Det är en entimmars leverans som man erbjuder bland annat. Så att jag går in på siva.se, befinner mig innanför tullarna i Stockholm. Det kontrollerar vi genom en validering då på postnumret. Så kommer Urbit dyka upp som ett alternativ i kassan på Sibas e-handel. Och där finns det två olika leveranssätt. Det finns one hour, det betyder att du får leveransen inom en timme. Det finns ett annat alternativ som heter specific och det innebär att du kan definiera vilken tid du vill ha produkten. Och det brukar vara ett spann mellan 1 till 2 dagar och ett klockslag då så att
har du ett möte imorgon klockan 10 och du vet att du behöver ha fungerande ljudutrustning till exempel, så kan du beställa det och så ser de till att leverera det punktligt. Då kanske vi kunde ha beställt PowerPointen då på det här sättet. Ja, exakt. Precis. Det hade gått fortare än att skicka det på per e-post, så att säga. Är det här så att det, jag kan göra det nu via SIBA? Eller var det bara ett exempel? Nej, SIBA är ju en av de större e-handlarna som har hakat på då. Eller retail, det är ju en handlare, en stor handlare som både har fysiska butiker och e-handeln. Sen finns det en hel del andra på gång. Det finns andra lite mindre också som har implementerat det här leveranssättet. Och ja, det är mycket som händer. Det är spännande. Urbit jobbar varje dag hela tiden hårt på att få ut detta till så många som möjligt. Och om vi låtsas nu att vi har den här sliden framför oss som fortfarande är på väg ner till min maskin. Vad skulle nästa slide vara nu? Nästa slide är Urbit, så går det till, och det har jag varit inne på lite. Men steg ett är ju att du köper någonting online. Varan köps från handlarens webbshop. Vi kan ta SIBA som ett exempel. Du vill ha en ny iPhone, du beställer den och du befinner dig innanför tullarna där i Stockholm. Och du betalar en summa pengar då för att nyttja det här leveranssättet. Det är 129 kronor tror jag. Du väljer leveranssättet One Hour. Då kommer e-handeln integrera mot oss, skicka iväg en order så att säga. Vi kommer pusha ut en notifiering till alla de här Urbersen som finns då. De har över 200 anslutna Urbers som de kallar det. Och en Urber är oftast en student som studerar och vill extra knäcka. De får arbeta hur mycket de vill, när de vill och hur länge de vill. Så att de går in i sin applikation på sin iPhone och anger att de är aktiva för att ta emot uppdrag. Och när man är aktiv för att ta emot uppdrag så kommer en pushnotifiering dyka upp så fort någonting händer. Då. Och det plingar till och man har möjlighet att ta sig an det här uppdraget. Och då klickar man på en knapp i telefonen och skickar tillbaka det till oss. Och då kommer ett sms gå ut till slutkund. Och även en länk till en app där man kan följa den här Urban i realtid. Så man ser vart i Stockholm Urban befinner sig för tillfället. Så att man kan anpassa sig lite ifall det är så att man inte är på den platsen som man har utsagt sig för att vara vid när själva leveranstillfället ska ske. Eller om man bara är nyfiken på att se hur långt är det kvar nu innan min telefon kommer. Då kan man genom den här appen följa Urban i realtid. Man får också en presentation, en bild och ett namn, och så är det väldigt personligt det här meddelandet som går ut också. Så att man får se en bild på den personen som kommer och levererar och vad personen heter och så vidare. Nästa steg för Urban är att ta sig till upphämtningsstället. Det är ju där man ska plocka upp den här varan som man ska leverera. Det som sker då när Urban har kommit fram till upphämtningsstället är att någon form av autentisering sker. Där finns också en app i butik så att säga på en iPad. Där samtidigt som det här uppdraget tas emot så kommer ju också handlaren få en order på sin lista i sin app i butik. Att de vet att de måste förbereda den här ordern för leverans. Så detta händer egentligen samtidigt som uppdraget kommer in till en Urber. De förbereder ordern, de paketerar den, de lägger den i en schysst påse och kanske skickar med lite extra grejer. Det är väl förhoppningen då givetvis för att få en schysst känsla. Den är packad och klar. Urban kommer in, hämtar upp den här varan, autentiserar sig via en autentiseringskod för att se till så att överlämningen sker säkert. Man litar givetvis på alla sina Urbers, så att det är väldigt viktigt för dem. De har en certifieringsprocess som de genomgår innan de blir... Jag kan glädja er nu att nu har jag PowerPointen uppe och jag är på den sidan. Urbit, så går det till. Härligt, då är vi på steg 3 där egentligen. Urban hämtar upp varan.
i butik. Och när det har skett så kommer Urban så snabbt som möjligt försöka ta sig till leveransstället då. Det kan vara en arbetsplats eller det kan vara en bostad, det kan vara ett café, det kan vara vart som helst. Man kanske vill överraska frugan när man sitter och käkar eller ja. Man kan befinna sig var som helst i Stockholm, innanför tullarna i Stockholms stad. Själva idén, eller det är så det funkar. När Urban kommer fram så kommer man dit med SIBA-påsen och telefonen i påsen. Och man gör ett avslut så att säga. Och det är en autentiseringsprocess som sker där också. Det är en kod som skickas ut i det här sms:et som skickas ut till slutkund direkt då när ordern läggs. Och den koden anger man för Urban som trycker in det i applikationen då för att avsluta transaktionen. För att göra ett avslut. Och skulle inte det funka av någon anledning, om kunden då har kanske har tappat bort koden, kanske inte har fått ett sms av någon anledning, så finns det möjlighet att signera den istället. Signera avslutet genom den här telefon Urbit-appen som Urban har med sig. Så att där har vi en liten fallback också. Men sen är transaktionen klar och då efterfrågar vi feedback från slutkunden. Det finns lite olika. Ja, det är egentligen bara en rating 1-5 och en kommentar om man känner för att ange det. Sen är det färdigt. Sen tar Urban ett nytt uppdrag och spännande. Det är ju som sagt rätt intressant workflow och det är väl delvis därför som ni använder mikrotransaktioner som vi kommer att prata om lite mer nu, hur ni har implementerat det. Jag tänkte bara först visa er här också så att de ser vilka som pratar här nu. Så nu har jag sida 2 uppe med dig Mikael och Jimmy och Josip på. Så då vet ni vilka det är som pratar. Ja, precis. Ja. Och nästa slide är ju, den försökte jag dra för er, berätta vilka system vi jobbar med och hur många vi är och så vidare. Den sliden jag inte har dragit är ju sliden efter, den står vår tillväxt. Och där får ni en känsla över vilka kunder vi arbetar med. En del av de här, titta på Carlsberg, titta på Urbit, titta på ett par till. Då är det väldigt stora specialbyggda system med Microsoft-teknik i grunden. Tittar vi på NetOnNet, Consortio Fashion Group och några till, då är det PIM-system vi har jobbat med. Och nästan utslutande de övriga, där har vi byggt e-handelslösningar. Så går ni in på Kappahls hemsida, kappahl.com, kappahl.se, så har vi byggt hela den e-handeln som de har där då. Okej, spännande. Det finns det vi sysslar med på dagarna. Så vi har tre olika team hos oss här. Så jag jobbar med om det. Så vad säger ni? Ska vi gå ner på slide 7 som är microservices? Ja, absolut. Och det kanske inte är ett vedertaget begrepp ännu och därför har vi med detta i sliden för att förklara lite kortfattat vad är microservices och så vidare. Det är ett buzzword som dyker upp hela tiden, skulle jag vilja påstå. Man hör det överallt och det är fantastiskt och så vidare. Och det tycker vi också. Det funkar jättebra för just den här typen av distribuerade system då som Urbit kräver. Urbit har ju också en det är world domination som gäller. De ska expandera väldigt fort. De kör i Stockholm ännu som initialmarknad. Sen ska de ta sig ut i Europa och så småningom även till större städer i Nordamerika och så vidare, vad jag förstår. Så att vi fick det här på vårt bord i augusti förra året. Och de skulle lansera inför julhandeln då, samma år. Så att det var ett fruktansvärt intensivt projekt och jag med andra hade också spånat mycket på det här med microservices och de här olika begreppen. Det finns någonting som många kanske känner till sen tidigare också, det är service oriented architecture och det finns mycket saker där som går ihop så att säga. Men det här är ett nytt namn på någonting som är på gammalt fast. Man har lärt sig mycket på vägen samtidigt. Men vi kan gå in på de här punkterna som vi har radat upp här då. Det är egentligen små löskopplade tjänster där varje enskild tjänst ansvarar för en affärsförmåga. Och det är
försöka isolera så mycket som möjligt, göra det så löskopplat som möjligt och försöka ha det så att det går i linje med organisationen. Det är egentligen att man bygger affärsförmågor och tjänster som en Uber till exempel. Det är en förmåga, det är en tjänst för oss, och det gör att vi kan skala både i teknik vad gäller kod, teknik och så vidare. För Urbers så att säga. Allting som Urbers ska göra, det är push-notifieringar som ska ut och det är sms som ska komponeras ihop, och det är mail och det är betalningar och så vidare. Och alla de här olika sakerna är ju egna affärsförmågor då, som vi ser det. Så ibland kan de där löst kopplade systemen vara väldigt små, men de är en viktig del i affärs... Det är ett viktigt begrepp inom just den affärsrörelsen. Precis, exakt så. Och de kan vara väldigt små och de kan vara lite större. En affärsförmåga, det kan vara en domän i domänen så att säga. Det är en Uber. Det jag ville säga är också att organisationen, vi som sitter och utvecklar systemen, kan skala på samma sätt ut efter de här tjänsterna. Vi har ett team som sitter och jobbar med Uber-tjänsterna. Då växer de, där kan vi växa, och samtidigt som Uber domänen växer, så kan vi försöka bryta ner det till mindre tjänster och få bukt på komplexitet och så vidare på det sättet också. Samtidigt som vi kan skala ut och deploya och allting individuellt, oberoende av en order service kanske, eller en betalningsservice som finns någonstans, eller någon sms-service som finns någon annanstans. Så att som team är man... Man bygger och man skeppar och man supportar allting som ligger under, alla de tjänster som ligger under teamet. Och vi ska gå, som sagt, tjänsterna ska gå, de här microservices som man bygger ska gå i linje med organisationen, så att vi kan skala ut både teknik i form av maskiner, instanser och så vidare, samtidigt som vi kan skala även teammässigt. Så att det går i linje, går ihop där. Ett par frågor där. Jag jobbade ju med SOA för väldigt länge sedan, så att ett problem jag hade var ju versionshantering. Har ni hittat ett sätt att lösa det? Just du pratar om uppdateringar och sånt. Just versionshantering är ju någonting som är väldigt krångligt alltid nästan, och speciellt när du bygger en sån här typ av arkitektur med många löskopplade system. Men vi har en lösning på det, absolut. Alla de här små tjänsterna egentligen har ju ett REST-API. Allting pratar REST så att säga med varandra, och vi har en service. Vi kommer gå in lite mer på det sen. Men det vi gör är att vi versionerar varenda endpoint så att säga. Varenda API-anrop som finns är versioneringsbart. Och förutsatt att om det blir en breaking change i någon service-metod någonstans, så får vi göra en ny version och behålla det gamla ifall det är så att vi ska ha kvar det för bakåtkompatibilitet. Men är det så att vi har en god förståelse för att vi kan fasa ut gammal funktionalitet, och vi har en roadmap för det, se till så att applikationer och så vidare som är beroende av det ser till att uppdateras innan, så kan vi också ta bort det. Men vi har stöd för versionering på flera nivåer så att säga. En annan fråga är ju, det är den här, hur sammanlänkar man de här? När vi pratade om SOA så var det ju här med servicebussen och enterprisebuss och såna här saker. Men det kanske är en fråga du kommer att svara på lite längre fram. Absolut, och vi använder ju en servicebuss också samtidigt som vi pratar REST då med den. Så att alla de här små servicerna exponerar ett API som man kan tillgå för att få ut information, samtidigt som vi använder en servicebus för ganska mycket saker också, för att hålla det löskopplat. Vi använder topics och subscribers och så vidare för att utföra vissa saker i systemet. Okej, ska vi byta bild? Det kan vi göra. Det jag kan säga här är också att det som är jätteviktigt, en jättebra grej är ju också det här med snabba och enkla deployment, så det har vi varit inne på lite också. Och att man har avvikelsetolerans, och design for failure brukar man ofta prata om, för att se till så att det inte blir någon
några cascading-problem så att säga. Det är att en service är beroende av en annan service som är beroende av en annan service och så vidare. Då får vi jättestora problem och det försöker vi hålla oss ifrån så mycket som möjligt. Och se till så att systemet rullar på oavsett om sms-tjänsten är uppe och snurrar. Hela leveransen kommer genomföras ändå. Sms:et kanske inte kommer ut. Urbit som verksamhet är ju redo för avvikelser. Detsamma gäller Urbit system är också väldigt redo för avvikelser. Jag tycker det här är väldigt viktigt att du tar upp där avvikelsetolerans, hur man hanterar så att inte hela systemet kraschar bara för någon enhet där nere. Det måste vara ett, det blir väldigt stora beroende av tjänster, inte bara de man har skrivit själv utan också externa tjänster. Det kan ju vara att sms-tjänsten som ni anropar till inte funkar, så det kan ju vara utanför er kontroll. Ja, absolut, och där gör vi olika abstraktioner. Där kapsulerar vi in våran sms våran egen sms-tjänst som i slutändan faktiskt använder sig av en tredje part. Så att där ser vi till att hantera det, den avvikelsen ifall det är så att vi inte får en anslutning till den tredje parten så att säga. Då kan vi hantera avvikelsen inne i våran egen tjänst som i sin tur hanterar avvikelser. Så att det är väldigt löskopplat och det är ingen som känner till sms-servicen av de andra servicerna egentligen, utan det kommuniceras genom en meddelande kö genom Azure Service Bus då. Men vi kan gå till nästa slide och så kan vi prata lite mer kring hela systemet, hur det ser ut och arkitekturen i helhet. Nu är vi på varför Azure. Nu har vi varför Azure där, ursäkta mig, det är den vi ska kika på först. Vi kikade, de hade ju en affärsplan redo när de kom och snackade med oss och de hade redan börjat kika på Azure själva även om de saknade teknisk kompetens. De hade även kollat på Amazon som är konkurrenter. Och när vi kom in i bilden så var det ju självklart för oss att det är Azure som vi ska kika på om det är så att vi ska driva detta upp i molnet. Och det finns bara fördelar med att få upp det dit. Det var vi alla överens om. Och det vi började kika på var ju om det fanns tjänster hos er som passade och uppfyllde våra krav. Och det kände vi efter en förstudie att absolut, det finns allting som vi behöver. Finns redan uppe och snurrar. Det fanns några grejer, det vi kommer gå in på det med Document DB och så vidare som vi inte riktigt vågade oss in på, men i övrigt så fanns det mesta. Vi behövde ett virtuellt nätverk och vi behövde cloud services och allt detta. Och vi såg att ni uppfyllde kraven helt enkelt. Sen var det också viktigt med det här engagemanget man känner från Microsoft tidigare vad gäller just Azure-plattformen. Det är ett stort engagemang, mycket som händer. Det är, jag har några punkter här. Det märks att man satsar hårt på utveckling av infrastruktur och tjänster. Priskalkylatorer som ger bra kostnadsestimeringar var väldigt viktigt för oss. Vi gjorde en kostnadsestimering till en början som stämde väldigt bra överens med vad slutnotan blev så att säga. Och supporten är fantastisk tycker vi. De gångerna vi har behövt ha hjälp från er sida så har vi fått den hjälpen. Och jag kan bara rekommendera alla andra som arbetar med Azure och speciellt med lite nya grejer som precis har släppts att gå in på Azure-bloggen, skriv en kommentar på inlägget som ofta publiceras i samband med en release så att säga. Och skriv dina funderingar eller beskriv din problematik där så får man ofta svar faktiskt från teammedlemmar som tar fram tjänsterna. Så att, det tyckte vi var jättebra, verkligen. Sen är just det kostnadseffektiviteten. Det är pay as you go, det är snabbt och snabba och flexibla skalbarhetsmöjligheter. Som vi också tycker är väldigt bra. Vi kan hålla kostnaderna nere. Vi kan trigga igång automatisk skalning baserat på antal kundmeddelanden och så vidare som vi har i vår servicebus. Vi kan också läsa på olika parametrar som CPU-belastning och sådana här saker som automatiskt gör att vi skalar ut för tillfället och sådär va. Så det är väldigt kostnadseffektivt tycker vi. Skulle Urbit köpa in Racket datacenter eller få för sig att bygga upp ett eget datacenter, då hade vi aldrig kunnat lyckas med det här projektet på 4 dagar eller på 4 månader. Fyra dagar. Det var egentligen 4 dagar, men det skulle 4 månader så att det skulle verka mer troligt. Nej, jag skojar.
Sen är det just fantastiskt stöd för .NET, integrationer i Visual Studio och allt det där är ju magiskt verkligen. Det tycker vi i alla fall. Så att det var också en avgörande faktor. Sen är det ju också, det jag glömde nämna från förra sliden är ju också det att vi är ju teknikoberoende per tjänst. Så att säga, med att vi pratar REST emellan så spelar det egentligen ingen roll vilken teknik som payment-tjänsten ligger och snurrar på så länge den pratar REST. Det är det enda beroendet vi har. Nu är det ju som så att alla tjänster som ligger uppe och snurrar förutom tredje part, det vet vi inte. Men ligger och snurrar på .NET den senaste versionen 4.5.2 och kör på de senaste Azure SDK:erna och allt det där. Va? Så att, vi är ju Microsoft-fokuserade. Vi är duktigast på Microsoft och .NET och därför använder vi det. Men det handlar mycket om det här med tekniskt heterogenitet. Tappar jag ordet där. Oberoende, ja, precis. Det är egentligen att vi kan använda rätt verktyg för jobbet, så att det är right tool for the job, som man brukar säga på engelska. Och vi är teknikoberoende. Det innebär ju också, även om man är .NET-fokuserad och skriver alla sina tjänster i .NET, så kommer det ju nya versioner av .NET och vi kan enkelt uppdatera en service till en ny version av .NET utan att vi behöver göra det för någon annan och så vidare. Vi får väldigt stora möjligheter och tänk er ett team på 100 personer som sitter och utvecklar Urbit så småningom förhoppningsvis. Där vissa har ansvarsområden som Urbers, andra har ansvarsområden som integrationer med betalningspartners och så vidare. Och de vill förvalta sina tjänster. De vill kunna uppdatera så snabbt som möjligt och få ut sina förändringar så snabbt som möjligt. Då är den här modellen fruktansvärt bra. Vi har ingen dependency i organisationen heller. Utan man tar ansvar för sina tjänster och man kan uppdatera dem individuellt. I en stor monolitisk lösning så hade det varit problematiskt. Detsamma gäller även små förändringar som man gör egentligen i sina tjänster. Om man vill pusha ut dem fort i en monolitisk lösning så är det problematiskt. Egentligen, där måste man ju försöka samordna och se till och planera för en deploy så att man får med så mycket som möjligt. För det är ofta kopplat till mycket oro. Det är oro och det är stressigt och det ska ut fort och det är tunga grejer som ska ut till flera instanser. Mycket kan hända. I vår värld, så som det funkar för oss nu, är att vi individuellt skickar ut den här lilla förändringen i den servicen som ska påverkas utan att det påverkar någonting annat. Och jag kan ju säga att jag gjorde en podcast för något år sedan nu med en tekniker på Xbox Live och de gör ju på samma sätt också, att man har ju små tjänster, man får ansvaret själv att produktionssätta ibland också, vilket är ju extremt ovanligt om man har en stor applikation, någon monolit och sånt. Absolut, det är jättesvårt. Det är en massa. Det är ju någon som måste hålla i trådarna, eller många personer som måste hålla i trådar. Och det och fokusera på mycket som man kan komma ifrån med den här typen av arkitektur egentligen. Där ansvarar vi, det lägger mycket ansvar på utvecklare. Det är hela det här DevOps-tänket. Vi ska supporta, vi ska publicera, vi ska vara redo för ifall någonting fallerar. Är det så att vi pushar ut den här förändringen eller någonting inte går som det ska, så måste vi snabbt rulla tillbaka det. Och det är också väldigt smidigt. Mm. Vi behöver inte rulla tillbaka en stor monolitisk applikation, utan det är våran lilla service som vi har full kontroll över och som vi kan in i benmärgen. Det är den vi ska rulla tillbaka. Eller, ja, vi vet också att problemet är isolerat till vår tjänst och inte någon annanstans i en stor monolitisk lösning. Så att det är många, många sådana här fördelar vi får när vi arbetar på det här sättet. Det går att göra en monolitisk lösning, fantastiskt modulär också. Och det funkar allra bäst de flesta gångerna säkert. Men ska man bygga stora distribuerade system så blir det ofta väldigt komplext och svårt.
Tack Jimmy, nu börjar jag bli nyfiken på hur ni har använt, hur ni har implementerat er arkitektur och hur den ser ut. Och jag antar att det är en bild nummer 9 där som jag ser här längst ner till vänster på min skärm. Får jag trycka på den Jimmy? Får jag det? Det får du absolut, nu har vi tryckt på den. Så att, här har vi gjort en liten sammanfattning om hur det ser ut ungefär egentligen. Vi har betydligt mer tjänster, vi har betydligt fler publika API:er också och jag tror att vi har fått med de allra flesta tjänsterna som vi nyttjar från Microsofts sida och Azure. Men utan de här tjänsterna i Azure så hade vi aldrig kommit dit vi är. Jag kan kortfattat förklara vad den här stora vita rutan är med en border. En grönblå border. Det representerar Urbits virtuella nätverk. Och det virtuella nätverket är ju en tjänst som finns i Azure, så att säga. Det är det vi nyttjar för att hålla ihop allting. Det jag vill säga också är att det finns det finns tre stycken sådana här uppsättningar. Det finns en för utveckling, det finns en för staging och så finns det en för produktion. Så att vi har fruktansvärt många cloud services upp och snurrar i Azure idag. I alla fall, det virtuella nätverket har vi där. Och där ingår de här microservicerna som vi pratar om. Eller vi kallar dem för tjänster. Och internt kallar vi dem ofta för backend-tjänster. Backend services. Och det är cloud services, worker roles. Som ligger upp och snurrar. Och ligger på ett eget subnät egentligen. Det de gör är att de tar emot meddelanden från en servicebus och de publicerar också ut meddelanden till en servicebus. De har också en liten embedded webserver i sig då för att kunna prata REST, och där använder vi Katana och OAPI:erna för att åstadkomma detta. Och det är WebAPI 2, version 2 som kör på allihopa. Hur delar ni upp tjänsterna på worker roles? För att jag kan anta det finns ett mönster där man råkar ha varje tjänst får en egen worker role och då är de inte utnyttjade så effektivt, utan det finns då sätt att samverka det. Har ni byggt det så, eller har ni en tjänst på en worker role så att säga? Vi har en tjänst på en worker role, precis. Och ibland behöver ni flera worker roles för samma tjänst och då skalar ni ut så att säga. Precis, exakt. Då skalar vi ut. Och det är ju absolut inga konstigheter. Det är ju bland det enklaste som finns att göra egentligen i Azure. Och där har vi gjort väldigt mycket tester och vi ser att det fungerar fantastiskt bra. Och där har vi också interna lastbalanserare. Det du får med dig i en cloud service vanligtvis när du sätter upp den i Azure, det är ju den här publika lastbalanseraren som finns för alla tjänster för websites tidigare då och även cloud services. Du har en publik endpoint, du får en DNS från Azure som heter cloudapp.azure.net, något sånt där då, va? Och den är ju lastbalanserad, men vi vill ju inte exponera ut de här bakomliggande tjänsterna som vi har. Utan vi vill ju ha API:er för det som vi skräddarsyr för olika användare så att säga. Som vi då, nyttjade de här backend-tjänsterna för att få ner den informationen som de behöver. Och då var den faktiskt i beta, den här interna lastbalanseraren som finns och tillgå för virtuella maskiner och cloud services idag. Den var i beta-stadiet. Och den funkade inte så där jättebra mitt in i projektet och vi var väldigt oroliga egentligen. Vi hade en reservplan, men vi behövde aldrig nyttja den för de gick till version 1.0 någonstans i oktober då. Och då gjorde vi jättemånga tester och såg att det funkade precis så som vi ville. Och det var ju fantastiskt, annars hade det inneburit en fördröjning i leveransen högst sannolikt för att implementera det på det andra sättet. Så att det var ju jättemycket tur faktiskt från vår sida och att det kom ut där i oktober. Men så de ligger då i mot det privata endpoints, du når dem bara om du tillhör det virtuella nätverket. Vilket de publika endpointsen som vi ser innanför den gröna rutan där nere. De pratar med backend-servicerna och
stuvar om olika DTO:er och så vidare till något paket som ser bättre ut för just den domänen då. Det kan vara appen till exempel, Urber-appen. Vi har flera olika applikationer som vi inte ser här. Egentligen vi ser inga klientapplikationer här, mer än Urbers och Retailer Apps längre ner. Vi har portaler där de in och administrerar och så vidare som också konsumerar de här publika API:erna snarare än att gå direkt emot backend-tjänsterna. Kan man säga att de här publika API:erna är de ansvariga för att göra workflowet i ett use case exempelvis? Är det mycket affärslogik i dem eller har ni separerat ut den ner på tjänsten? Nej, alltså, de har ingen affärslogik i sig. Det kan finnas undantag där det finns någon form av workflow som orkestreras därifrån. Men i regel så sker det genom servicebussen, workflows genom köer. Vi skickar in till exempel när man gör ett köp ifrån e-handeln. Så skickas det till ett publikt API då, som är retailer API. Och den i sin tur pushar ut en order till en kö som successivt bearbetar, som asynkront bearbetar av det. Och orderservicen i sig då pushar ut ett meddelande till en topic som heter order created. Och då finns det ett visst antal subscribers på den händelsen egentligen. Och då kommer de här prenumeranterna göra de sakerna som de behöver göra egentligen, SMS Urber-servicen som i sin tur skickar ut ett meddelande till ett kömeddelande till SMS-kön som i sin tur skickar ut ett SMS samtidigt som retailer-servicen gör massa saker för att uppdatera applikationen i slutändan i butik och så vidare. Så att det är mycket som händer samtidigt i systemet och det orkestreras genom servicepassen. Mm. Så i regel så är det bara platta API:er, det är routers som paketerar det som du behöver. Vi har som jag sa då ett specifikt REST API, ett publikt REST API för iPhone-applikationerna. Då har vi anpassat det API:et för telefonerna. Eller för dem, inte för telefonerna specifikt utan för de funktionerna som ska kunna användas av en Urber. Mm. Får jag bara fråga, finns det någon anledning till att ni använder webrolls för de här publika API:erna och inte Azure webapps eller websites? Det finns ingen tanke bak. Vi gjorde lite efterforskningar. Vi visste inte riktigt hur vi kunde få in en webbsite till exempel i ett virtuellt nätverk som var viktigt för oss. Vi kände till, vi hade jobbat en hel del med cloud services och det är enda anledningen egentligen till varför vi kör webrolls där. Det var för att vi var duktigare på cloud services helt enkelt. Bekvämare och det, precis. Nu det är möjligt att det inte fanns då, men nu tror jag att det går att sätta in en Azure Websites i ett VPN. Så att det är möjligt att hade ni valt idag så hade ni kanske gjort det annorlunda. Men det är en helt okej lösning det här. Ja, det är mycket möjligt och som sagt, allting är ju väldigt löskopplat. Så vi kan successivt byta ut ett av API:erna för att testa och göra det genom ett webb-API genom den nya produkten som ni har lanserat och se vad som händer. Vi har även kikat väldigt mycket på hur man skulle kunna initialt påbörja en sån här typ av arkitektur utan att behöva investera så mycket tid och dessutom pengar då i plattformen. Och det finns väldigt mycket nyttigt egentligen och som man kan använda sig av i den nya produkten. För att hålla nere kostnader, sen kan man successivt skala ut. Man kan ha till exempel olika typer av tjänster in process med webjobs till exempel. Och när man ser att det är läge att bryta ut den till en ny maskin så kan man göra det successivt så att säga, för att hålla nere kostnader. Det vi har gjort är att vi har byggt allting så att vi kan dra i de här sliders som finns i Azure för att öka på instanser. Vi kan skala upp och skala ut så att säga. Det har vi gjort vid flertal tillfällen och det behövde vi ha på plats från start. Och det fanns ekonomi för det också så att vi är redo att ta oss an en helt ny marknad egentligen
redan imorgon om det skulle vara så. Men man kan ta en annan approach om det är så att man vill börja i en mindre skala genom de här nya tjänsterna som finns. Intressant, ni använder ju Visual Studio Online där för att hosta och också kanske deploya. Vi har fått en fråga här om, och det är en väldigt vanlig fråga, så vi kanske vill höra hur ni har svarat på det. När ni uppdaterar en tjänst så innehåller ju något form av datalager oftast, antar jag. Och hur gör ni till exempel med automatiska deployment av som kräver uppdatering, exempelvis i en SQL-server som ni har som datalager? Jag ska prata om automatiskt deployment överlag först och sen kanske om ni har något svar på hur ni gör. Ja, vi kör ju med migrations då i det fallet. Så att om någonting behöver förändra våran databas så jag kan prata lite om databaser där sen också. Men för att svara på frågan så skickar vi upp, vi gör migreringar. Migreringsklasser egentligen som vi checkar in och skickar ut till byggservern som i sin tur kör de nya migreringarna och uppdaterar datan. Så du använder Entity Framework helt enkelt? Vi använder inte Entity Framework utan vi använder en, nu minns jag inte exakt vad den heter, det var länge sedan jag kikade på den. Migrator. Men .NET Migrator tror jag vi använder där. Okej. Okay. Fluent Migrator heter den. Tala gärna om det här med deployments, för att är ni så modiga att ni vågar deploya ut i produktion, eller gör ni, hur sker själva deployment, är det helt automatiskt även i produktionsmiljö? Det är inte helt automatiska där, utan det är automatiskt, man trycker på en knapp mer eller mindre, det är det som sker, men det är inte efter en incheckning som det går ut direkt i produktion, utan vi vill ha ut det till våra testmiljöer sker det, men inte till våra produktionsmiljöer. Vi vill testa av, vi vill få upp det i staging, se till så att det funkar om det är väldigt kritiska saker. Men det är ett väldigt enkelt förfarande. Vi gör vår funktionalitet, allting går direkt ut till vår utvecklingsmiljö. Vi testar av det där, vi har ju... Det är också någonting som man har med i sina team, det är ju QA, alltså Quality Assurance testare helt enkelt, som är med och testar av, och sen när han säger att det ser bra ut, eventuellt kund lämnar någon feedback om det är någonting som påverkar kunden på något sätt, våran kund då som är Urbit, så får de säga sitt och sen så pushar vi ut det. Det är en enkel förändring jag pratar om nu. Det är ingen stor sprint vi pratar om där det är massa grejer som ska ingå, utan vi skickar ut den här lilla förändringen som ska ske på dagen egentligen. Och det sker helt automatiskt när vi trycker på knappen sen att vi vill pusha ut det. Det vi gör egentligen är att vi merchar upp till en production branch eller master branch i våran Git repository som i sin tur pushar ut det, så att det är ingen knapp heller, utan det är merge som sker och efter det så går det ut i produktion automatiskt. Och där har vi också, i och med att vi sitter i .NET då, så finns det ett litet beroende. Alla de här små tjänsterna, jag vill säga det också, alla små tjänster är helt egna Visual Studio Solutions. De har helt egna Git repositories i Visual Studio Online. Och de har inga direkta beroenden till varandra, men varje tjänst exponerar ut sina datakontrakt för att vi enkelt ska kunna serialisera och deserialisera emellan. Och där har vi också versionering och sånt där som är viktigt. Och där måste man absolut tänka på hur kontrakten ser ut. Det är jätteviktigt för att hålla ihop en sån här miljö. Att man är disciplinerad och har en standard för att sätta kontrakt och se till så att vi inte gör sönder någonting. För då kan ju deserialisering... Så vi har ett beroende på det sättet. Men vi såg att det var en fantastisk vinst för oss också att ha de här kontrakten. Så att det som sker när vi pushar upp kod ifrån en tjänst till repositorien, det är också att vi pushar ut NuGet-paket. Vi har en egen NuGet-server på MyGet som också kör på Azure faktiskt. Det är en tredje part i alla fall som tillhandahåller en NuGet-server. Du kan sätta upp din egen NuGet-server där. Och de nyttjar vi och de har fantastiskt stöd också för Visual Studio Online, vilket var avgörande för oss också. Vi påbörjade en egen NuGet-server till en början, men insåg att
Majget vet vad de sysslar med, så att vi nyttjar dem istället och låter dem sköta det. Och det var ett jättebra beslut. Då skickar de här, nu blir det lite spretigt kanske, men vi checkar in koden, något kontrakt, det har tillkommit någonting på kontraktet för en orderservice till exempel. Då kommer byggservarna uppe i Visual Studio Online pressa ut de här nya NuGet-paketen som skapas med nya kontrakt helt enkelt, om det är så att det har tillkommit. Vi har även struct i de här kontrakten som talar om vilka köer och topics som den här tjänsten publicerar till. Och därigenom kan man också nå de här könamnen och så vidare på ett smart sätt ifrån andra tjänster. Intressant. Jimmy, du ville prata lite om SQL Database. Du sa det tidigare. Vi ska inte glömma bort det. Ja, precis. Initialt sett så hade vi vill ju egentligen att varje tjänst i sig ska vara ansvarig för sin data. Så att varenda lite microservice egentligen hade vi ett hopp om att kunna applicera någon form av platform as a service historia för att nyttja det här konceptet eller principen. Men vi insåg ganska snabbt att vi saknade en hel del ifrån Document DB till en början. För det första var det en preview, vilket gjorde att vi inte vågade. Och sen saknades viss funktionalitet också som vi behövde. Och det aggregeringsfunktioner och så vidare som inte fanns på plats och sådana här saker. Det ser säkert jättemycket bättre ut idag, och vi kikar kontinuerligt på utvecklingen där. Nu har det ju gått i produktion och ligger ute så att säga i version 1. Så att successivt så vill vi lyfta in en Document DB. Men precis, nu kör vi en Azure SQL Database som är fantastisk i sig, som också ger oss möjlighet att skala upp och sådär. Vi gick från en ganska billig variant till en lite dyrare och så vidare utan några som helst problem. Och vi såg en direkt effekt med en gång, och vi behöver inte alls tänka på att gå in och fixa licenser och köra igenom den här fantastiska wizarden som finns för SQL Server. Vi behöver inte tänka på någonting, utan vi förlitar oss på Microsoft och teamet bakom Azure SQL. Att de ger oss de bästa förutsättningarna för att kunna leverera och lagra data på bästa sätt. Vi vill inte gå ifrån det, vi vill ha kvar den, men vi vill pusha ut data ifrån den genom det här tänket som vi har till individuella oberoende databaser per tjänst, för att snabbt dokumentdatabaser då, för att snabbt kunna pusha ut information, att det ska gå snabbt helt enkelt att läsa av datan. Det här är ju jätteviktigt när det gäller tjänster, är att de ska vara autonoma, precis som du säger, att de ska vara PaaS-tjänster. Innebär det att ni gör genvägar ibland via SQL-databasen? Ja, precis. Det är så det funkar idag. Mm. Men det är våran högsta önskan givetvis, att vara så autonoma som möjligt. Är det ett behov ni ser att man måste göra det, så att säga? Det är ju intressant, för att i verkligheten ibland är det ju lättare att göra en join i databasen, speciellt om det är samma databas för alla tjänster, som jag upplever att det är just nu. Vi kan se att det kan vara, det kan finnas lämpligt, det finns vissa fall då det är lämpligt kanske, men då vill vi föra den här SQL Server databasen där man kan få rapportering utifrån den, du kan använda utav alla de här fantastiska aggregeringsmöjligheterna och joina på det ena efter det andra och allt detta. Allting som är positivt med en relationsdatabas kan vi nyttja därifrån, men så som det ser ut datamässigt så är det är väldigt platta, det är väldigt platt, det är inget schema egentligen, det är väldigt platt. Vi behöver inte ha de här relationerna, det finns alltid relationer givetvis, men de är väldigt löskopplade också. Vi behöver till exempel veta vilken associate som har claimat eller antagit sig ett uppdrag för att kunna presentera de här ordrarna så småningom och så vidare. Men det behöver nödvändigtvis inte vara någon foreign key, en relationsdatabas, utan vi får förlita oss egentligen på att alla sköter sin data korrekt. Och det handlar om att vara disciplinerad och att man har en god kommunikation också när man bygger sådana här typer av system.
Så att vi vill inte vara beroende av relationsdatabasen, utan vi vill använda den som ett komplement för att till exempel nyttja rapporteringsmöjligheter och aggregering av data och så vidare därigenom. I förlängningen kanske vi använder någon helt annan databas för just de här typerna av saker, om det är så att vi ska söka igenom olika... Ja, det finns ju hur många olika databaser som helst har lämpat sig bra för olika... Ja, det skulle ju kunna vara att ni har i en tjänst så är det bara Azure Search som är själva datakällan exempelvis. Så att, Ja, precis. Ja, men jättebra. Tiden går väldigt fort när man har kul, som man brukar säga. Vi har 7 minuter kvar. Jag tänkte bara vilja sammanfatta lite. Är det någonting, för det här är sista sliden, så att kan ni sammanfatta det här projektet, hur det har gått, och är det någonting som ni liksom kom i en återvändsgränd som ni vill dela med er av, som kan hjälpa andra i liknande situationer? Nej, det fanns lite där med interna lastbalanserare som vi stötte på. Det var en tjänst som var i betastadiet och där hade vi lite problem, men som sagt, jag kommunicerade direkt till en person som jobbade i teamet. Supporten är fantastisk. Det löste sig väldigt bra ändå. Det var den enda drawbacken egentligen i projektet. Som sagt, det var ett intensivt projekt. Vi hade ett produktionssatt system efter 4 månader som låg på en väldigt bra grund. Och vi jobbar kontinuerligt med den hela tiden, eller systemet hela tiden. Och det fanns mycket mer som jag ville prata om, men som du säger, det går fort när man har kul. Och vi hade lite tekniska problem, jag ber om ursäkt för det. Men är det någonting som är superviktigt som du inte har talat om? Nu blir jag så jättenyfiken. Ja, någonting som har varit superbra för oss, det är hur hela den här arkitekturen funkar när vi utvecklar. Vi har som team funkat jättebra. Vi kan ha satt oss med 4 olika tjänster individuellt, oberoende av varandra, och utvecklat och kommunicerat dagligen. Inte dagligen, hela tiden givetvis. Vi satt ju tätt tillsammans kring olika saker som är övergripande kring arkitekturen. Men kunna sitta mer eller mindre oberoende, kunna trycka ut mockdata i ett tidigt skede för att se till så att andra tredjeparter som utvecklade de här iPhone-applikationerna och så vidare kom på dokumentation och så vidare, fick vi ut. Och vi tog mycket ansvar, och vi ser att det skalar också. Det här ansvaret som vi hade per person skulle gärna 4 personer kunna ha på vardera tjänst och så vidare. Det har varit ett fantastiskt sätt att arbeta, och det är en av de största fördelarna med den här typen av arkitektur också. Det är att man blir fruktansvärt autonom egentligen, och man kan lösa det så som man själv tycker att man ska lösa det för den, för den specifika tjänsten. Och kör på, Jimmy, kör. Ja, det var väl det jag ville säga. Det finns säkert massa mer som jag hade kunnat prata om, men som sagt, tiden är snart slut här, så att vi kanske ska... Mikael eller Josip, skulle ni vilja säga något sist här? Ni har varit så tysta, i alla fall du. Ja, det har gått så snabbt. Men vi kan ju tillägga, så som en som har varit med och utvecklat nu, så fördelen är ju som sagt med att det är så individuellt, att man kan sitta med en service för sig och sitta någon annan med någon annan utan att man påverkar varandras arbete direkt. Utan det är ju så enkelt, och även nu i efter förvaltning och så vidare, så är det mycket enklare att göra fixar och få ut det, och att samtidigt hitta problem. Om det är sms som inte går ut, så vet jag att det är sms-servicen som har svängt in och detta och så vidare. Det är väldigt isolerat, och komplexiteten är... Ja, det kan lätt bli komplext i en stor monolitisk lösning, det känner vi alla till. Och vi begränsar oss. Det är inte lika lätt att göra fel när man har satt den här typen av arkitektur. Ja, det är väl det vi vill säga. Och som sagt, om inget sms går ut, så är inte det hela världen. Varan kommer fram ändå, i och med att vi har feltoleranta tjänster. Och det är också någonting som är jätteviktigt att ha med sig om man ska bygga sådana här typer av system. Jag vill också säga det, att det är ingen silver bullet på något sätt det här. Det finns ingen silver bullet. Det vet alla som arbetar med mjukvara. Vi känner alla som arbetar med mjukvara till. Saker som
alltså när man bygger distribuerade system och jobbar med distribuerade transaktioner och så vidare. Allt det här med SVID och sådana här saker är jättesvårt. Och man får, ja, kan man ha, ja, man måste tänka på sådana saker också. Och där har vi ju positivt i och med att vi ändå har haft SOA och tjänsteorienterad arkitektur, och där har ju de frågorna funnits med, så att där kanske man kan utnyttja den kunskap som har aggregerats under minst 10 år. Absolut, det är jag helt övertygad om, och man pratar mycket om så här eventual consistency och såna här saker som kan man anamma det, så förenklar man sig, då gör man det ganska mycket trevligare för sig, men det är inte alla gånger det går heller, så att jag ville bara säga det. Det här är inte, man ska inte hoppa på detta bara för att, utan det måste finnas en tanke bakom det. Och för ska du bygga ett distribuerat system, så är det här ett fantastiskt sätt att arbeta på ihop med alla de här fantastiska tjänsterna som också finns uppe i Azure. Det har varit jätteroligt och det ska bli fortsatt kul att arbeta på det här sättet. Tack så mycket Mikael, Jimmy och Josef från Star Republic och er presentation av Urbit. Och vi ber som sagt om ursäkt lite för det tekniska problemet, men det var tillgodosett på allt sätt, för jag tycker att jag fick väldigt mycket kunskap om microservices och just er implementation på Azure. Så tack så mycket. Tack själv.